hur svårt kan det vara? Hur svårt kan det vara? Jag kan vara under, jag kan vara överkär, men jag är lönnig. Hej! För jag gör vad som helst när jag blir mitt fräst. Och det du sa, mina knän sviger mig varje gång jag ser dig. Jag är reporter för Mix Megapol. Nej, men vad trevligt. Ja. Du arbetar som... Det finns stunder i livet som man alltid har kvar. Det finns dofter och smaker som man spar. Och när dörren...